Polisen i Landskrona jagar just nu två misstänkta rånare. Det var klockan 14.39 idag som polisen fick larmet om att två maskerade gärningsmän rånat ett apotek i Landskrona. Enligt de första uppgifterna ska två maskerade personer då ha kommit in på apoteket och tilltvingat sig kontanter genom att hota med ett pistolliknande föremål. Polisen hör nu de som befann sig inne på apoteket och man söker också de misstänkta rånarna med flera patruller de söks för tillfället men vi har inte gjort några gripanden säger Kim Hild vid polisen till Expressen. Under rånet fanns både personal och kunder inne på apoteket men ingen ska ha skadats fysiskt.